Då tackar jag för introduktionen och jag tackar för inbjudan. Det är väldigt trevligt att vara här och prata om såna här intressanta ting som nationella och internationella kunskapsmätningar. Som Cecilia sa så har jag sysslat med att studera effekter av utbildning. Jag har också studerat frågor kring förutsättningar för utbildning. Både på elevnivå, individnivå och systemnivå. Och den där kopplingen mellan förutsättningar å ena sidan och resultaten å den andra sidan är ju särskilt intressant och svår, utmanande. Det här med uppföljning och utvärdering av skolan och att beskriva trender i utvecklingen är ju någonting som är väldigt angeläget. Vi behöver ha koll på utvecklingen. Det skulle vara hemskt till exempel om vi plötsligt fick reda på att resultaten i den svenska skolan är väldigt dåliga. Vad skulle vi göra då? Det vore ju inte alls bra. Och det här handlar ju då om resultat i väldigt vid bemärkelse. Kunskaper och färdigheter, men också annat som är väldigt viktiga. Utfall och mål för skolan som attityder, engagemang och icke-kognitiva färdigheter, socioemotionella förmågor som man... Ja, om du vänder dig till någon tekniker som kan skruva upp ljudet. Jag har en mikrofon här. Så? Ja, så bra. Teknikens triumf. Jo, och det här behöver vi då göra på olika nivåer. På den nationella nivån, men även på kommunal nivå, huvudmannanivå och på skolnivå eventuellt. Vi behöver ha koll och vi behöver ha koll inte bara i största allmänhet utan det finns många olika aspekter som till exempel utvecklingen ser ut för olika grupper och undergrupper av elever. Och vi behöver också kunna få ett underlag för att förstå de här utvecklingstendenserna, att kunna förklara vad det är som händer för att vi ska kunna vidta åtgärder. Och det här är utmaningar, i synnerhet som det här är väldigt svårhanterad materia. En sak är att även sånt som i många andra sammanhang betraktas som små förändringar är viktiga att ta koll på. Därför att det här handlar ju om stora aggregat, så även en liten förändring som rör väldigt många elever blir det viktiga. Särskilt om de då är trendmässiga över tid. Och sen är det ju ett bekymmer det här med att titta på förändring över tid. Därför att kunskapen, det vi försöker mäta, är ju också någonting som förändras över tid. Och var hittar vi då fasta punkter så att vi kan komma åt att studera de här förändringarna. De instrument som vi då utvecklar för att göra detta, de måste ha goda egenskaper. De får inte påverka verksamheten på något negativt sätt. Tvärtom ska de ju gärna ha en förebildig innebörd och kunna påverka i positiv mening. Detta får inte vara en resurskrävande aktivitet. Det får inte stjäla kraft från verksamheten som sådan. Och sen har vi ytterligare ett bekymmer, nämligen att det finns väldigt många stakeholders, intressenter i skolans utveckling som varje grupp har ganska olika behov utav information, arten av information, konkretionen i information och hur djupgående förklaringar är och så vidare. Jag tänker prata om det svenska systemet för att följa upp trender när det gäller kunskaper och färdigheter framförallt på nationell nivå i synnerhet. Och jag tänker anlägga ett litet historiskt perspektiv och jag tänker ta ett ganska samlat grepp med fokus dels på betyg, dels på nationella prov, dels på de internationella undersökningarna. Och ni som sitter här, ni är väl bekanta med alla de här fenomenen så jag kommer att gå relativt snabbt fram, men det kan vara ändå en poäng att få ett samlat grepp på de informationskällor som vi har och deras fördelar och nackdelar. Betyg, det är en evig följeslagare i utbildningssammanhang. Det har alltid funnits och kommer förmodligen alltid att finnas. Bland annat det skälet att betygen, de har många olika funktioner, många olika syften och man tenderar att också lasta på betygen mer och mer utav uppgifter. Det som egentligen är en huvuduppgift och som är nog svår så att säga att hitta några andra
metoder för, det är att göra urval till nästa nivå i utbildningssystemet, alltså från gymnasieskolan till högre utbildning, från grundskolan till gymnasieskolan. Det har funnits förhoppningar om att man skulle kunna hitta andra metoder, att man skulle kunna göra sig av med betygens funktion i det här sammanhanget, men det har ännu inte lyckats. Betygen ska ge information till eleven och föräldrarna om hur det går. Eleven ska känna, är det nog tänkt enligt vissa modeller, vissa teorier, att betygen är en morot, alternativt en piska, som har någon slags motivationshöjande effekt och att det ökar intensiteten i studieansträngningarna. Och sen ska betygen också ibland, men inte alltid, ge information om hur resultaten ser ut på nationell nivå och på lokal nivå. Och också då kunna utgöra ett underlag för att beskriva förändringar i resultatens utveckling. Det här är ett nytt syfte så att säga. När det gamla betygssystemet etablerades, det relativa betygssystemet som avskaffades med LPO 97, 94, förlåt, det avskaffades 97-98 med LPO 94. Dessförinnan så hade vi då ett system som man kan säga var gjort för att optimera urvalsfunktionen hos betygen. Wigforss, Fritz Wigforss, bror till finansminister Wigforss, fick ett uppdrag i slutet på 30-talet att utreda varför man inte kunde använda betygen för urval, för det kunde man inte. Man hade så stora skillnader i betygssättningspraxis i olika folkskoleklasser att man hade väldigt svårt att argumentera för att de här skulle kunna användas för urval till realskolan, vilket var ett stort problem på den tiden. Och Fritz Wigforss, som då var matematikdidaktiker i Kalmar, och hans kollegor gjorde en mycket, mycket ingående belysning utav betygsfrågan, och det är ett betänkande med utredning och förslag angående betygssättningen i folkskolan, skulle jag faktiskt vilja utnämna till ett av de främsta arbetena som är gjort i betygsfrågan. Man diskuterar alla de aspekter som vi fortfarande håller på och diskuterar, och om man kan använda målrelaterade betyg och i så fall hur man ska göra detta. Och det kommer man fram till att det funkar inte, därför att man har inte den precisionen och konkretionen i betygskriterier och kunskapskrav att det där kommer att fungera. Och därför så föreslår man att man skulle gå på den normrelaterade modellen istället, det vill säga att man jämför studieprestationer inom en representativ grupp, i det här fallet bestående av hela nationen. Och att lärarna då skulle få stöd i sin betygssättningspraktik av standardprov som inte skulle ha som uppgift att vara vägledande egentligen alls när det gällde de enskilda elevernas betyg, men väl när det gällde klassens betygsnivå, betygsfördelning. Man hade nämligen konstaterat genom egna studier och genomgång av annan forskning att det som var det stora, stora bekymret, det stora likvärdighetsbekymret i betygssättningen, var att lärarna hade väldigt svårt att bedöma hur duktiga elever i andra klasser är. De var väldigt bra på att bedöma hur duktiga eleverna i den egna klassen var relativt varandra. Där hade man god erfarenhet och man kunde göra detta med mycket god precision. Och det här är ett resultat som har upprepats gång på gång, att lärare är väldigt skickliga på att bedöma elever som de känner. Men de har väldigt svårt att bedöma elever som de inte har haft någon kontakt med. Och idén var ju då att man skulle kunna kalibrera de bedömningarna som lärarna gjorde inom klassen, skalan så att säga, med hjälp av standardproven. Och det här fattade man beslut om att man skulle ha 1949, och man införde det successivt då under början på 1950-talet med standardprovsutveckling och införande. Och man hade knappt hunnit införa detta förrän kritiken började rasa mot just det här normrelaterade grundsystemet. Man kan möjligen säga att kritiken kom igång egentligen först lite på allvar
efter 1962 med grundskolans införande, när man hade samma system men där man ändrade betygsskalan från de bokstavsbetyg man hade använt tidigare som ändå var relativa till sifferbetygen 1-5. Och det var väldigt mycket man hade att kritisera de här relativa betygen för. Man applicerade den här föreskrivna procentfördelningen inte på nationell nivå, utan det fanns en tendens att man ville göra det inom klasser, vilket inte var tänkt. Man menade att det här var ett system som inbjöd till konkurrens snarare än till samarbete. Därför att betyg femmorna var begränsade till sitt antal. Och det var då ett antagande egentligen om att man skulle ha en representativ population som i princip skulle omfatta alla elever. Men det var ju inte alla elever som läste alla ämnen. Och sen var ett annat bekymmer att det fanns inte standardprov mer än i 3 ämnen. Svenska, matematik och engelska. Det som också var en väldigt vanligt förekommande kritikpunkt var att man visste ju ingenting om förändring över tid. Det var föreskrivet att betygsmedeltalet skulle vara 3,0 i landet. Och det var det ju år efter år efter år. Oavsett om kunskapen utvecklades positivt eller negativt. Och det här var ett stort, naturligtvis, problem med de här betygen. De var så att säga optimerade för urvalsändamålet. Och som sådana fungerade de utmärkt. Man konstaterar att i en sammanfattande utredning, en DS som kom i början på 90-talet, att den här grundläggande funktionen urval, den var inte så viktig längre, i alla fall inte i övergången från grundskola till gymnasium, för man räknade med att man skulle kunna ha en gymnasieskola som skulle kunna erbjuda plats till alla elever på de plats eller de utbildningar, linjer man ville ha. Och man menade också att förtroendet för de här normrelaterade betygen hade eroderat så mycket att man skulle inte längre använda dem. Så då utvecklade man ett mål- och kursrelaterat, ett kriterierelaterat betygssystem istället. Och det känner ni ju väl till. Det har vi fortfarande, även om det har justerat. Skalan är nu annorlunda. Vi har inte längre en 4-gradig skala, utan nu har vi en A till F-skala istället. Och det här har då också utvidgats i omfattningen. Vi har nu betyg i årskurs 6, vilket vi inte hade tidigare. Och det här mål- och kunskapsrelaterade betygssystemet, det har då fått delvis nya uppgifter. Fått dels behålla, kan man säga, de gamla uppgifterna att ge information om den enskilda elevens studieresultat till eleven, till föräldrarna, och de här motiverande funktionerna ska finnas kvar fortfarande. Men denna möjlighet att nu knyta de olika betygsstegen till uppnådda kunskaper och färdigheter som man kunde tolka mer i innehållslig mening gav ju möjligheter att just använda betygssystemet för att studera resultatutveckling på skolor och på andra aggregerade nivåer, och inte minst då på den nationella nivån. Och detta var, kan man säga, en grundbult i det utvärderings- och uppföljningssystem som Skolverket utvecklade i mitten på 90-talet, eller ja, utvecklade något tidigare, men det infördes vid mitten på 90-talet. Vilket innebar att man fokuserar på målen i årskurs 9 och de betyg som man då satte i årskurs 9. Liksom även då på kursbetygen i gymnasieskolan. Och här hade man då en väldigt rik källa till information. Så tillvida att det här var ju inte några urvalsundersökningar. Här fanns ju resultat för alla elever. Och man hyste väldigt stor tilltro till att de här resultaten skulle kunna ge en god grund för att beskriva utvecklingen i den svenska skolan. Så man samlade in all den här informationen i register, och de rapporterade sen vederbörligen på olika sätt med betygsmeritvärde och behörigheter och annat. Och man lade upp databaser där man kan gå in och analysera det. Är ju mycket intressant. Om vi tittar på den här lite komplexa figuren, så ska vi bara titta på den orangea kurvan längst ner här.
som beskriver från 1989 fram till 2007 utvecklingen av medelnivån på kunskaper och färdigheter mätt med årskurs 9-betyg. Och ni ser att fram till 1996-97 så hände ingenting. Och det beror på att då hade vi de relativa betygen, så ingenting kunde hända. Det var definierat att det skulle ligga på 3,0. Nu har jag justerat skalorna här så att de ska kunna bli jämförbara. Så jag har satt 3 till 0 och gjort en del transformationer. Men det som sagt var för att få över dem på samma skala. Och ni ser att det här med att de skulle ligga konstant, det är verkligen sant under den här perioden. Vi kan titta på mellan 89 och 07. Sen händer det glädjande att kurvan börjar stiga. Och den strävar uppåt och nu slutar det här 07. Jag har precis tittat på nya data som går fram till nutid och det strävar fortfarande uppåt även om det är en viss oregelbundenhet i detta. Så här kan vi då glädjas åt detta. Man kan möjligen bara få göra en liten utvikning som jag egentligen inte tänker säga så mycket om. Konstatera att den svarta linjen här som återspeglar skillnader i resultat mellan elever som har föräldrar med postgymnasial utbildning jämfört med sådana som har föräldrar med lägre utbildningsnivå än postgymnasial. Där har skillnaderna ökat under den här perioden, även om de sen tenderar att minska mot slutet på perioden. Men tittar vi lite närmare på den här utvecklingen och gör en uppdelning utav ämnena i olika kategorier, så ser vi att bilden är högst varierande beroende på vilken kategori av ämne vi tittar på. Det är ju framförallt i de praktiska estetiska ämnena som vi har den här enormt snabba utvecklingen av elevernas kunskaper och färdigheter. Förbättringen i elevernas förmåga att ägna sig åt idrott och hälsa och slöjd och bild och sånt. Den är mycket större än när det gäller matematik, svenska och engelska, där det visserligen finns en positiv utveckling men som är betydligt svagare. Och sen ligger NO och SO, ämnena däremellan kan man säga. Och som sagt, detta pekar då på att vi lever i den bästa av världar där allt blir bättre, i varierande grad bättre, men ändå allt blir bättre. Det som då man möjligen kan tvivla över är om det här är den fulla och sanna bilden av kunskapsutvecklingen i den svenska skolan. Det finns något otäckt som heter betygsinflation och som inte är bara en lokal svensk företeelse. Detta är ett fenomen som är förekommande i alla skolsystem och det är ett väl beforskat fenomen dessutom. Där man vet att de här tendenserna till att sätta högre betyg givet en viss kunskapsnivå bestäms av en hel del olika faktorer. Dels handlar det om vilka hjälpmedel man har till sitt förfogande för att hålla konstant betygssättning över tid. Och där har centrala prov en viktig funktion att fylla. De här tre betygen, matematik, svenska, engelska, som har den minst kraftigt stigande kurvan, de är ju alla sådana som stöds av nationella prov. Sen finns det ju väldigt mycket som handlar om vilken betydelse betygen har. Är de high stakes, som man brukar säga, så att betyder de någonting, ja, då finns det ett inflationstryck som är kraftfullare. Och sen beror det väldigt mycket på hur belöningssystem ser ut i skolan för både elever och lärare och rektorer och andra inblandade, så kan detta också påverka naturligtvis. Betygens betydelse för de enskilda eleverna är nog en av de viktigaste faktorerna, om man kan se att den betygsinflation som finns på grundskolan är betydligt mindre än den betygsinflation som under vissa perioder i alla fall har funnits på gymnasieskolan, som har varit betydligt större. Och det här är väl kända förhållanden, jag behöver inte fördjupa mig så mycket i detta. Det finns ett annat problem dock som kan vara värt att säga något om, och det är ju det här med likvärdighet i bedömningar. Det finns skillnader mellan elever och
förlåt, mellan skolor och mellan lärare, och inte minst mellan lärare, när det gäller hur generös man är i sin betygssättning. Och det här är ju delvis styrt av samma faktorer som påverkar betygsinflationen. Och det här är då sånt som har betydelse både för betyg och för bedömning av nationella prov, som jag kommer att komma tillbaka till. Det här är en graf som visar på hur stor andel av betygsvariationen som är att hänföra dels till kommun, det är den orangea linjen, och dels till skolan, det är den svarta linjen. Det är samma tidsperiod här som jag pratade om tidigare, nämligen från 89 fram till 07. Och om vi tittar på kommunvariationen så var den väldigt, väldigt låg, 1,5% i slutet på 80-talet. Den har fördubblats ungefär på kommunal nivå. Tittar vi på skolvariationen så låg den på 3-4% i början på 90-talet och har sedan ökat till det tredubbla ungefär. Och det här är då en trend som bestäms av flera olika faktorer. Men en av de faktorer som kanske är mest intressant i det här sammanhanget, det är det stora hopp som sker mellan 97 och 98. Det hoppet representerar byte av betygssystem. Vi hade de nya målrelaterade betygen 1998 första gången i grundskolan. Och ni ser att då är det en dramatisk, en kraftig ökning av både kommunvariation och av skolvariation. Och det här är då en indikation på att vi har skillnader i bedömningsprinciper mellan olika skolor, mellan olika kommuner. Sen har ju den här trenden fortsatt, och vi vet ju inte vad det beror på, om det är ytterligare genomslag utav skillnader i likvärdighet och bedömning. Det är en möjlig förklaring, men det finns ju mycket annat, som att eleverna nu sorteras på andra sätt över skolor som är följda av skolval. Och det finns mycket annat, kvalitetsskillnader, som kan påverka de här resultaten. Men den här diskontinuiteten som vi har här 97-98 är ett tydligt belägg för att vi har en skillnad som är kopplad till betygssystemet. Det man kan konkludera här om betyg som informationskälla är att det är bekymmersamt. De här initiala planerna om att man skulle kunna så att säga förlita sig på den här informationskällan som den primära informationskällan om den svenska skolans utveckling har naggats i kanten högst avsevärt på grund utav att vi har inflation, på grund utav att vi har bristande likvärdighet mellan olika skolor och delvis kommuner. Så att studera kunskapsutveckling över tid på det här enkla sättet är inte tillrådligt. Det ger inte den sanna bilden av hur utvecklingen ser ut. Man kan möjligen också säga att det finns andra frågor man kan studera. Man kan studera till exempel skillnader mellan olika grupper av elever. I betyg, pojkar, flickor, där vi ser att skillnaderna ökar kontinuerligt, vilket i sig är ett mycket intressant fenomen. Vi har de socioekonomiska faktorernas genomslag, naturligtvis, som vi också kan belysa något sånär med hjälp av betygen. Sen ska man också påpeka det att vi har ett annat bekymmer som har med betygen att göra, och det är förtroendefrågan. Det förekommer ganska ofta i media om att det finns bristande likvärdighet i lärarnas bedömningar, och det är allt från anekdotisk evidens till Skolverkets rapporter som pekar på att det finns differenser i bedömning. Och detta har också att göra med bedömning av nationella prov, så jag strax kommer att säga lite grann om. Och det här förtroendetappet när det gäller lärares bedömningar och när det gäller betyg är ett bekymmer. Man kan säga att det var ju det som till slut fällde det relativa betygssystemet. Man hade tappat förtroendet, och den här verksamheten som vi ägnar oss åt inom skolans värld, det är en förtroendebaserad verksamhet. Har vi inte ömsesidigt förtroende, har inte de olika avnämarna och aktörerna förtroende, så är det ett problem.
Och det här är då också intressant och relevant när det gäller de nationella proven som jag nu går över och pratar lite grann om. Man kan säga att när då de infördes i början på 50-talet så var ju egentligen huvudsyftet enbart att ge ett stöd för lärarna att kunna ägna sig åt en likvärdig betygssättning genom att ge information om just klassens nivå i förhållande till andra klasser. Men när då de målrelaterade betygen infördes så följde den där funktionen bort. Och man hade egentligen tanken att man behöver inte längre ha några nationella prov. Därför att de betygskriterier som fanns angivna skulle räcka för att ge lärarna det stöd som behövs för att åstadkomma en likvärdig betygssättning. Det där kan man säga, det räckte inte för att man skulle avskaffa proven, utan man såg att det fanns andra funktioner, andra syften. Inte minst en implementerande funktion. Inte minst att proven skulle kunna tjäna som förebilder för lärarna. Både när det gällde då att utforma uppgifter som skulle vara bra att använda i den reguljära verksamheten. Också att införa bedömningsprinciper som var väl underbyggda och välutvecklade och som också då skulle kunna tas upp i den lokala verksamheten. Man skulle förtydliga målen. Målen var formulerade ganska abstrakt, men genom att man konkretiserade detta i form av provuppgifter så skulle det ge en ökad grad av konkretion. Man skulle få ett stöd för att även här då få en rättvis bedömning och betygssättning. Men till skillnad från det gamla systemet så var det här inte fråga om att man skulle ha regler och algoritmer, utan bara man pratade bara i allmänna termer att det skulle stödja likvärdig betygssättning. Och nationella prov skulle också användas för att belysa utvecklingen utav kunskapsuppnåendet eller i vilken utsträckning man nådde målen på olika nivåer på egentligen samma sätt som betygen gjorde, ett komplement. De nationella proven fick väldigt annorlunda utformning än de gamla standardproven hade haft. De var, när de introducerades och är fortfarande, ofta utav en ganska komplex karaktär, vad man brukar kalla autentiska prov eller performance assessment på engelska. Som innebär att eleverna gör uppgifter som är riktiga, de skriver riktiga uppsatser och de pratar riktig engelska och de gör riktiga saker. Och det där ska då bedömas och det blir ofta väldigt svårbedömda saker och väldigt komplexa saker att bedöma och ganska omfattande elevproduktioner i form av uppsatser och tal och så vidare. Och man kan också då säga att man lämnar rätt mycket av de traditionella kraven på prov, att de skulle vara standardiserade, genomförda på samma sätt och med strukturerade former. Därför att det var inte den funktionen längre som var den viktiga, utan det var snarare då de här implementerande funktionerna. Men i takt med att man har kommit uppmärksamma att vi har likvärdighetsproblem i framförallt betygen, så har också kraven på de nationella proven att gå tillbaka, kan man säga, till grundfunktionerna som man hade i de standardprov som fanns tidigare, nämligen att stödja en likvärdig och rättvis bedömning och betygssättning. Det har nu skrivits fram som huvudsyftet med de nationella proven. Och det andra huvudsyftet är att de ska ge underlag för analys av vilken utsträckning man når kunskapskraven på skolnivå och på alla andra nivåer. Om man tittar på hur utvecklingen ser ut här, en annan kurva som sträcker sig här mellan 98 och 2012, så kan vi se att det finns en blåaktig kurva och en svart kurva. Och den blåaktiga kurvan, den ormar sig fram med toppar och vågdalar. Särskilt är det en topp 2003, den ska vi inte titta för mycket på, för att det var det år då proven läckte. Så man fick inte in alla provresultaten, vilket gör att det ser lite konstigt ut. Men även bortsett från det så finns det rätt stor variabilitet i provens medeltal.
Och om vi jämför det med betygens medeltal så kan man se att lärarna stabiliserar betygssättningen betydligt jämfört med resultaten då i de nationella proven när det gäller matematik. Lärarna är också snällare än vad, än vad proven är. Andelen som får betyg är betydligt högre i lärarnas bedömningar än i proven. Om vi tittar på engelska så ser vi att även där var en topp 2003 med samma förklaring. Där finns det också en tendens till en lite högre grad av variabilitet i provbetyget, men skillnaden är betydligt mindre och där finns inte den här skillnaden i snällhetsgrad, om man säger så, mellan prov och lärare. Så den slutsats man kan dra här det är att proven de har en variabilitet mellan år som gör att de inte är stabila. De är inte stabila över tid. Vilket gör att man bara delvis och rätt mycket erfarenhetsbaserat då, kan använda dem för att kalibrera betygssättningen över tid. Och då frågar man sig varför är de inte det då? Ja, det finns en massa goda förklaringar till detta. Det är väldigt svårt. Det är oerhört svårt att göra prov som är stabila över tid och inte minst om det är prov som alla elever ska göra, för man måste kunna göra utprövningar och det kan man inte om alla elever är med så att säga. Eller kan och kan, men det är mycket svårare. Men det som nog är den viktigaste förklaringen är att proven är korta i bemärkelsen att de genererar väldigt, det finns få uppgifter och det finns få poäng. Och när man då sätter gränser för var de olika betygsstegen ska ligga, så blir det här strecket man drar väldigt känsligt. Poänggränsen, ett steg upp eller ner, betyder väldigt många, eller stor andel av eleverna, hur de hamnar på de olika betygsstegen. Det är också svårt att täcka av ett stort komplext ämne som matematik till exempel med hjälp av ett begränsat antal uppgifter. Ofta roterar man så att man olika år tar upp olika ämnesdelar, vilket gör naturligtvis att det är väldigt svårt att ha jämförbarhet över tid. Och ett annat problem är också att svårighetsgraden i proven varierar. Alltså ibland så blir proven svårare än andra år. De här proven är också föremål, har varit föremål för kritik från Skolinspektionen som har haft ett uppdrag att titta på lärarnas bedömningar. Ni är väl bekanta med detta. Man har gjort urval av nationella prov som är redan rättade där lärarnas bedömningar finns, och sen har man då hyrt in bedömare som omrättat de här proven, och man har då konstaterat att här finns det stora differenser, stora diskrepanser i de ursprungliga lärarbedömningarna och Skolinspektionens bedömningar. Dels i det att sambandet mellan de betyg som är givna av lärare och omrättare inte är så högt. Och det finns också en besvärande medeltalsskillnad på det sättet att lärarna tenderar att ge högre betyg än vad omrättarna gör. Lärarna är snällare än Skolinspektionens folk. Och det här, det är säkert väldigt viktiga problem som Skolinspektionen pekar på här, både när det gäller den här medeltalsskillnaden och när det gäller den bristande överensstämmelsen. Samtidigt så tycker jag att man har anledning att förhålla sig starkt kritisk till Skolinspektionens studier här och inte minst de slutsatser de drar. Man har kommit fram till att de prov som är mest bekymmersamma, det är de där man har långa uppsatser att bedöma eller andra typer av omfattande elevproduktion. Men det är mest uppsatser som har varit med, så man har inte studerat något annat egentligen. Och därför har man föreslagit att sådana provdelar ska man inte ha i de nationella proven. Man tycker att de skillnader som man ser är för stora för att de ska vara acceptabla om proven ska ha en betygsnormerande funktion. Men som sagt, vad det där är bekymmersamma både resultat. Dels kan man säga att det finns ett bekymmer på det sättet att inspektionen har ju inget facit. De vet ju inte vad det rätta svaret är, om man säger så.
Utan det enda som man kan se det är att det urval av bedömare som de har kommer fram till andra resultat. De är strängare än de urval som lärare utgör. Och man kan säga att medan Skolinspektionen har verkligen bemödat sig om att göra representativa urval av elevprov, så har man inte alls bekymrat sig om att göra representativa urval av bedömare. Man har hyrt in folk från, ja, med hjälp av bemanningsbyråer, det är ofta före detta lärare, pensionärer och andra som har lämnat skolan. Man har gett dem ett uppdrag att omrätta, vilket i sig innebär att uppdraget innebär att kritiskt granska, att vara mer noggrann när det gäller bedömningar kanske, och mer restriktiv kanske att ge de höga betygen. Så det är ett bekymmer, och detta är Skolinspektionen mycket medvetna om. Sen den här bristande överensstämmelsen mellan bedömningar av olika lärare, det är ju inget nytt. Det här hittar man alltid. Man hittar alltid de här resultaten som Skolinspektionen lägger fram när man gör såna här studier av komplexa bedömningar. Och det gäller precis allt. Det gäller högre utbildning, att bedöma uppsatser i högre utbildning, det sker inte med någon högre grad av precision, snarare tvärtom. Där än i skolan, att bedöma konstverk, det finns väldigt olika uppfattningar i detta. Att bedöma forskningsansökningar, det finns väldigt olika meningar om. Och väldigt mycket av de här skillnaderna är välmotiverade. Därför att komplexa ting, komplexa professionella produkter, de kan man bedöma utifrån olika värderingssystem och olika normsystem, och vi måste ha multipla normsystem och värderingssystem därför att det representerar så att säga det här fältet, det professionella fältet. Så man kan inte säga att det är fel att vi har olikheter. Möjligen kan man säga att det är ett bekymmer ur likvärdighetssynpunkt och en del andra synpunkter. Men det får man försöka komma till rätta med. Det är en möjlighet då, det är att man använder sig av flera bedömare, inte bara har en enda bedömare. Det finns väldigt mycket att säga om detta. Det här att man skulle ta bort svårbedömda uppgiftstyper är inte bra av uppenbara skäl. Om man ska lära sig att skriva så behöver man kunna få visa vad man kan, och hur ska man kunna göra det om man inte får skriva och får skrivprodukten bedömd av kompetenta bedömare. Så det finns mycket att säga om detta, och jag skulle kunna utveckla mer utav kritik mot Skolinspektionen här, men jag gör inte det. Vi har skrivit en del om det här i artikelform, så är det någon som är intresserad av en mer ingående diskussion utav Skolinspektionens logik, så kan ni titta på det. Ja, de nationella proven, de är då, precis som betygen, bekymmersamma. De är inte jämförbara över tid, och möjligen är det lite paradoxalt att betygen är mer stabila över tid än vad proven är. Det finns problem med bedömning av vissa provdelar, och som sagt, det där är utmaningar att hantera, och det gör man kanske inte på det optimala sättet som det är nu. Och sen har vi också det här problemet, kan man säga, att det är inte alldeles självklart hur man ska använda sig av proven när man använder dem för huvuduppgiften att stödja den likvärdiga betygssättningen. Det som jag tänkte egentligen bara säga väldigt, väldigt lite om, det för mig över på det som jag nu ska gå vidare i, nämligen de specialgjorda undersökningar som är utformade just för att fånga upp förändring över tid. Både betyg och nationella prov är ju delar av det reguljära systemet. Och den här idén att man skulle kunna fånga upp information i det reguljära systemet som skulle ge solid information, det hade ju varit väldigt bra om det hade funkat, om man säger så. Men uppenbarligen finns det där problem. Problem som då var kända redan tidigare, och inte minst på 80-talet när vi fortfarande hade det relativa betygssystemet, och som ju inte kunde användas överhuvudtaget för att beskriva utveckling över tid. Och då började man arbeta med ett koncept kring nationell utvärdering
Skolöverstyrelsen, salig i åminnelse, arbetade under flera år med att utveckla ett sådant system, och man gjorde den första mätningen 89, vill jag minnas, alltså ganska precis innan man blev nedlagd, och där fokuserar man just på att utveckla instrument för att mäta kunskaper och färdigheter inom olika områden. Det här systemet fick hård kritik av kollegor till mig som menade att det här var väldigt kvantitativt och otäckt och obehagligt och kanske inte så informativt som det borde vara heller. Och det här, kan man säga, det avslutades ju då utav Skolöverstyrelsen med dess nedläggning, men Skolverket ärvde projektet och man fortsatte och gjorde en del studier under 90-talet, men med en ganska kraftigt ändrad inriktning. Man gjorde år 1993 en stor omgång utav den nationella utvärderingen, och den upprepades sen 2003, också då med fokus på årskurs 9. Och i upprepningen så hade man då vissa möjligheter att använda samma uppgifter så att man kunde göra direkta jämförelser mellan 93 och 2003. Och det här var ju då en oerhört intressant studie på så sätt att det var egentligen första gången som man gjorde en jämförelse mellan den gamla skolan och den nya skolan. Och man kan säga att de resultat som framkom var ganska entydiga på det sättet att de pekade på en resultatförsämring. Det gällde inte minst matematikområdet, och där man konstaterar också att ökande skillnader mellan låg- och högpresterande elever förelåg, men ja, det var ganska tunt underlag. Även inom naturvetenskap så hade man tydliga nedgångar i fysik och kemi, läsförståelse likadant. Engelska så var det en del som gick upp och en del som gick ner. Det här var resultat som var ja, bekymmersamma, kan man säga. Och hade det varit så att de hade kommit alldeles för sig själva utan andra undersökningar som pekar i samma riktning, så hade man förmodligen tyckt att det här inte var tillräckligt stabilt, att det fanns för mycket problem med jämförelsen och så vidare. Men 2003 och därefter så kom det flera undersökningar som pekar i samma riktning. Och det ska jag prata mer om. Den här undersökningen 2003, det var den senaste och möjligen sista nationella utvärderingsundersökningen. Man har kommit att ersätta det här nationella utvärderingssystemet som man har bedömt som allt för dyrt, allt för otympligt, allt för kostnadskrävande, med deltagande i de internationella jämförande undersökningarna. TIMSS, PIRLS och PISA. Ja, styrkta av kaffe så ska vi nu fortsätta där vi slutar, nämligen att prata om de internationella studierna och deras utveckling. Och det här är en rätt lång historia. Jag ska inte ta hela historien, men det är ändå värt att gå tillbaka till tidernas begynnelse, som var 1958. Då bildades The International Association for the Evaluation of Educational Achievement, eller IEA, kort. Och detta gjorde man därför att man var intresserad bland forskare av att utveckla kunnandet, kunskapandet, kring skola och pedagogik. Och man hade börjat efter kriget komma igång med mer systematiska studier. Det man då hade upptäckt är att det finns vissa fenomen som inte går att studera inom ett land, därför att det finns ingen variation. Skolstartsålder, organisatorisk differentiering och en massa andra saker. Det är på ett visst sätt, har ofta varit så väldigt, väldigt länge inom ett land, men så finns det andra länder där det är annorlunda. Man börjar skolan vid 5 års ålder istället för 7, och man har annan utformning av differentieringen mellan elever som ska läsa akademiska ämnen och sådana som inte ska göra det, och så vidare. Och vid den här tiden fanns ett oerhört stort intresse
av de här frågorna, därför att utbildningssystemen var i utveckling och de var under omstrukturering, så kunskapstörsten var väldigt, väldigt stor. Och man kom på då att man eventuellt skulle kunna använda sig av världen som ett pedagogiskt laboratorium. Man skulle kunna titta på olika utformningar av skola och undervisning och se hur detta funkar och inte funkar. Så skulle man kunna lära av de här internationella erfarenheterna. Den person som var mest drivande bakom detta projekt heter Torsten Husén. Han var professor i pedagogik här i Stockholm under lång tid. Han gick bort 2010, 93 år ung, fortfarande i sin kraftsdagar. Men han lämnade ordförandeskapet för IEA i slutet på 80-talet. Fram till 1990 låg IEAs huvudkvarter i Stockholm, flyttade sen till Holland. Och man kan möjligen säga att efter flytten kom verksamheten inom IEA verkligen igång på allvar. Och det tror jag inte var annat än en ren slump. Jag ska komma tillbaka till vad det var som hände. Men IEA-organisationen, man gjorde undersökningar väldigt tidigt. Man gjorde en förundersökning, den första stora undersökningen gjorde 64 med fokus på matematik i olika årskurser. Därför över Sverige hade exceptionellt usla resultat. Man gjorde en väldigt stor undersökning 1970-71, den så kallade sexämnesundersökningen, där man tog ett brett grepp över flera olika ämnen. Och där man sen under hela 70-talet var egentligen sysselsatt med att rapportera resultaten från den här undersökningen. Sen fortsatte man med nya studier inom matematik och naturvetenskap under 80-talet. Men man kan säga att det var ganska få undersökningar man gjorde. Det var ungefär 15 år mellan varje undersökning inom ett ämnesområde. Det var väldigt långa tidsintervall. Och det man framförallt ägnade sig åt var metodutveckling. Man hade så många problem att ta sig an, att utveckla prov som skulle kunna fungera i olika länder, att kunna samla in data med representativa urvalstekniker, att kunna hantera de stora mängder data som kom in. Det fanns ju knappt några datorer på den tiden. De som fanns var väldigt begränsade, väldigt otympliga saker. Så man hade väldigt mycket teoretiska och begreppsliga problem att brottas med. Och man gjorde väldigt stora ansträngningar och man var ett väldigt kompetent sällskap med de främsta forskarna i världen inom de här områdena. Och man var väldigt nöjd på vissa sätt. Man kom fram till att man kunde göra de här undersökningarna. Man kunde beskriva skillnader. Man kunde se att det fanns andra skillnader mellan utbildningssystemen man sett tidigare. Man kunde börja titta på resultat, att de skilde sig åt. Däremot så var det svårt att nå fram till bestämda slutsatser om orsaksförhållanden. Hade det någon betydelse att man började skolan i årskurs 5 i England jämfört med årskurs eller med 7 års ålder i Sverige och de skandinaviska länderna? Och en hel del andra frågor av den arten som man var väldigt intresserad av att få svar på, kom man fram till att man kunde inte besvara de frågorna. Därför att upplägget av de här undersökningarna var sådant att man bara kunde titta på samband. Man kunde inte titta på orsaksförhållanden. Det var tvärsnittsundersökningar och man såg att det samvarierade. Det fanns en tendens till högre resultat ibland när man hade en viss utformning av undervisning. Men berodde det på just utformning av undervisning? För det var ju 1000 andra saker som skilde också. Och det kunde man då inte dra några bestämda slutsatser om. Och det var en smärtsam insikt som man nådde fram till slutet på 70-talet, att det förhöll sig på det sättet. Och det här har man sedan hanterat på lite olika sätt. En strategi är att inte bry sig så mycket mer om det här med förklaringar och så. Labbandet har man liksom lagt åt sidan till förmån för beskrivning. För det kom man på att det var ju inte dumt att veta hur det är i andra länder, både utformningsmässigt och resultatmässigt, och vad lärare och elever tycker och tänker om olika saker och ting. Och man kan också säga att den här utvecklingen
mot beskrivning och beskrivning av resultat i synnerhet var ju vältajmad i förhållande till de förändringar som började ske under 80-talet med en förskjutning av fokus från input till output i utbildningssammanhang. Mer resultatfokus. Och där kan man då säga att där kom existensen utav de här IEA-undersökningarna väl till pass. Därför att man där hade möjligheter att på god grund göra de här beskrivningarna. Det ledde också till att forskarna drog sig mer tillbaka. De som fortfarande var engagerade i de här studierna hade kanske framförallt metodintressen eller specialintressen. Det var inte den här breda uppslutningen. Man drog ner på ambitionsnivån i rapporteringen. Man gjorde mer telefonkatalogliknande rapporter med mycket tabeller som man kunde botanisera i. Men de här monografierna som var omsorgsfullt utarbetade under tio år, de gjorde man inte. Det hann man ju inte göra. Det var ju bråttom med rapporteringen. Man hade också från 90-talets början en kraftig utveckling på tekniksidan. Mer avancerade urvalsmodeller, mätmetoderna förfinades, analysteknikerna förfinades. Så man nådde betydligt högre precision till betydligt lägre kostnad. Det man också kunde konstatera det var att antalet deltagande länder ökade dramatiskt. Det var ett stort intresse av de här undersökningarna. Och den studie som kom att bli det stora genombrottet för de internationella studierna, den hette TIMSS 1995. Och TIMSS stod ursprungligen för Third International Mathematics and Science Study. Och den skulle då föra samman tidigare separata undersökningar av matematik och naturvetenskap i en undersökning. Det hade gjorts två matematikundersökningar, två science-undersökningar tidigare. Så nu blev det Third International Mathematics and Science Study. Och denna undersökning den blev en sådan formidabel succé att den har kommit att institutionaliseras. Så TIMSS betyder nu inte längre Third utan betyder Trends in International Mathematics and Science Study. Varför blev det en sån succé? Ja, det berodde mycket på att man höjde upp ambitionsnivån betydligt. Man utnyttjade de framsteg man hade gjort på tekniksidan. Man var många fler länder och de här undersökningarna blir intressantare ju fler länder som deltar. Man hade fler årskurser, man hade urval av två närliggande årskurser på olika nivåer. Det var en oerhört ambitiös studie och en väldigt, väldigt väl genomförd studie som blev förebildlig för allt efterföljande arbete inom det här området. Och det efterföljande arbetet, ja, det är då TIMSS självt som genomförs nu vart fjärde år. Och nästa gång blir då 2015 och planeringen för den undersökningen är i full gång. Man håller på med förundersökningar av uppgifter precis just nu. En annan studie som är hemma i samma familj heter PIRLS, Progress in International Reading Literacy Study, som handlar om läsförståelse i årskurs 4. Första undersökningen gjordes 2001, den andra 2006 och den tredje 2011. Den här görs alltså med en femårscykel, så nästa gång blir 2016. PISA-undersökningen, som är den som för tillfället har mest uppmärksamhet, började år 2000 och har sedan genomförts vart tredje år. Och även där är det då dags för en ny undersökning 2015, som många tittar fram emot med skräckblandad förtjusning. Skulle jag säga, ibland mer skräck, ibland mer förtjusning. Och det handlar då om matematik, naturvetenskap och läsförståelse i slutet på grundskolan kan man säga. 15-åringar, men man använder ett åldersbaserat urval här. Så alla de här undersökningarna kan man säga har fokus på matematik, naturvetenskap och läsning. Så finns det en studie som har tänkt, och är tänkt kanske fortfarande, att också bli en sån här cykelbaserad studie. Som är den europeiska språkstudien som genomfördes 2011. Som visar att de svenska eleverna är väldigt bra på engelska och dåliga på spanska bland annat. Och det här med språk har man studerat lite av och till. Men det har inte varit just den här
starka fokuseringen på att genomföra de här upprepade studierna. Och de här cykelstudierna, de som kommer tillbaka regelbundet, de är väldigt intressanta. Därför att de gör det möjligt att jämföra inte bara över länder vid en viss tidpunkt, utan de gör det också möjligt att titta på förändring inom länder. Och poängen där är att man har prov som är utformade på ett sådant sätt att de är jämförbara över tid. Till skillnad från de svenska nationella proven. Och det bygger på att man upprepar delar av uppgifterna från en omgång till en annan. De hålls hemliga, de ligger i en byrålåda och sen plockar man fram dem när det är dags för nästa undersökning. Och sen släpper man dem fria därefter. Och det här är då en teknik som är väldigt värdefull och väldigt användbar. Och det här är, tror jag, den viktigaste orsaken till varför de här studierna får så mycket uppmärksamhet nu. Att man kan titta på trend inom länder. Och det här är ju då sånt som väcker enormt stort intresse. Och det är skrämmande stort, skulle man kunna säga. Det är väl till och med så att det är många som menar att de här studierna är inte värda all den uppmärksamhet de får. Och det kan väl vara en diskussion vi kan komma tillbaka till. Man kan säga att det finns dels en resultatbild bland de här studierna som är väldigt, väldigt förväntad. Som man egentligen inte behöver göra några undersökningar för att konstatera hur det förhåller sig. Och det som är det tydligaste resultatet, det är ju att den ekonomiska utvecklingsnivån i ett land är oerhört starkt relaterad till resultaten i de här studierna. Det finns dramatiska skillnader. Det skiljer 6 årskurser eller någonting sånt mellan de mest ekonomiskt utvecklade länderna och de mindre ekonomiskt utvecklade länderna. Och det här är som sagt väl känt. Men det som är det spännande med de här studierna, det är ju inte detta att vi har fått konfirmerat vad vi visste tidigare, utan det är alla överraskningarna. Och här kan man konstatera att det finns massor med fullständigt häpnadsväckande resultat som har tagit lång tid att liksom sjunka in. Det som är det mest dramatiska, det är ju att det finns ett gäng länder borta i Asien där man har enormt goda resultat. Kina, Japan, Taiwan och Sydkorea och andra. Och det här kom som en fullständig överraskning för västländerna som gjorde de här undersökningarna när de här länderna successivt kom med i de här undersökningarna och hade resultat som låg milsvitt högre än de västliga länderna. Och det här är fortfarande ett fenomen som förvånar. I synnerhet som de här länderna tenderar att utvecklas bättre än de andra länderna. Finland hör ju också till den där kategorin av underbarn som plötsligt kliver fram alldeles oväntat med PISA-undersökningen 2000. Som visade då att Finland var det enda land som kunde liksom komma i nivå med Korea och Japan och dem. Men det gjorde man långt före alla andra länder. Ett annat mycket oväntat resultat, det var Tysklands resultat i den första PISA-undersökningen. De drabbades av en PISA-chock. Man hade föreställningen att det tyska utbildningssystemet var det bästa i världen. Så när man då upptäckte att man resultatmässigt låg en bra bit under medelvärdet, så var detta en chock för Tyskland. Man var helt omedveten om att det förhöll sig på det sättet. Nu har de tyska resultaten vänt, så nu har man återhämtat detta och ligger nu över medelvärdet. Ett annat resultat som också är oväntat, det är utvecklingen i 2 skandinaviska länder, nämligen Norge och Sverige. 2 länder som låg utomordentligt väl till i TIMSS-undersökningen 95 och sedan dess har vi rasat. Och det är ganska samstämmig bild i alla de här undersökningarna. Jag går över nu till att prata en del om resultaten och så. Det är svårt att låta bli, för det är ju spännande saker. Det här är hämtat ur den svenska PISA-rapporten 2012.
då vi hade den här lite extra stora nedgången mellan 2009 och 2012. Och om man extrapolerar den här trenden så, och ökar på den här nedåtgående trenden, så ser det ju riktigt, riktigt illa ut. Och det gör det även om man bara har en linjär nedgång. Vi hade rätt hyfsade resultat, inte strålande, men hyfsade resultat 2000 inom alla områden. Och framförallt inom läsning, som är en svensk paradgren. Och sen har det då gått ner i accelererande takt, får man säga. Och det här är ju inte så roligt att titta på. Möjligen kan man säga att den här chocken som kom 3 december med PISA-resultatet, den svenska PISA-chocken, den kanske borde ha kommit tidigare. Därför att den här trendmässiga utvecklingen har ju varit känd under lång tid tillbaka. Men så var det några extra poäng, ytterligare nedgång, vilket gjorde att det här nådde över den kritiska uppmärksamhetsnivån, så att det blev väldigt, väldigt starkt fokus på detta. Och det kan diskuteras om det var väl motiverat. Men om man gör en sammanfattning av hur utvecklingen ser ut i de här två studierna, PISA och TIMSS, som då framförallt fokuserar matematik, naturvetenskap och läsning, så kan vi konstatera att i TIMSS 1995 så hade Sverige både i matematik och framför allt i naturvetenskap utomordentligt goda resultat. De här poängen säger inte er så mycket, kanske 553 poäng. Vad är det värt? Jo, det är internationella toppresultat. Det är... ja, det här är årskurs 8 resultat i nivå med Sydkorea 1995. Vi var Finland på den tiden, om man säger så. Finland var inte med 1995. Matematik 540 poäng, utomordentligt goda resultat också. Sen var vi med inte 1999 i TIMSS-undersökningen, men vi var med 2003. Vilket då var samma år som den här nationella utvärderingen gjorde, som jämförde tillbaka med 1993. Och då upptäcktes någonting som ingen trodde på alls egentligen när man såg det. Man trodde man hade räknat fel. Sverige hade gått tillbaka 41 poäng i matematik. Ungefär en årskurs. De svenska eleverna i åttan presterar på samma nivå som eleverna gjorde i årskurs 7. 1995 ungefär. Även i naturvetenskap var det en nedgång, inte riktigt lika dramatisk, men nog så betydelsefull. Och i Norge, som sagt var, så inträffade precis samma sak med en nedgång som var jämförbar, inte riktigt lika stor, men i samma storleksordning. Sen har ju då gjorts ett antal undersökningar i TIMSS efter 2003, 3 stycken närmare bestämt, och då finns det en fortsatt nedgång på 15 poäng, vilket inte är alls lika mycket som den tidigare nedgången. Det är ju samma tidslängd, nämligen 8 år i båda fallen. Tittar vi sen på PISA-undersökningens resultat, så omfattar den ju delvis en överlappande period. Men den går inte riktigt lika långt tillbaka i tiden. Den börjar 2000 med den första insamlingen, och sen har det gjorts tätare undersökningar där. Den samlade nedgången där uppgår då till 31 poäng i matematik och 21 poäng i naturvetenskap. Nu ska det sägas det att de här PISA-poängen, de är inte riktigt lika mycket värda som TIMSS-poängen. Det är lite olika valutor som man uttrycker det här i, så de har lite större spridning, om man säger så. Så den skillnad som vi ser här beror då dels på att tidsperioden är lite olika. PISA går ju längre än tillbaka i tiden än vad TIMSS gör. Men också, som sagt, var en viss skillnad i poängens betydelse. Det som är den intressanta frågan, det är ju då hur ska vi förstå detta och hur ska vi titta på det här. Och då ska vi nog, innan vi går in på den diskussionen, titta lite grann på en mer samlad överblick över hur resultattrenderna ser ut. Vi kan då konstatera att vi har den här dramatiska nedgången mellan 95 och 03.
Vi har en fallande, mer långsamt fallande trend mellan 2003 och 2012. Vi kan också konstatera att i den svenska skolan så trivs eleverna bra. Väldigt bra. Mycket bättre än man gjorde i början på 90-talet. Man är väldigt, väldigt nöjd med skolan och man är väldigt engagerad i skolan och man är väldigt positiv till lärare och alla aspekter av skolans arbete. Eleverna trivs också med sig själva och de egna kunskaperna. När man frågar dem om de tycker att de är bra på matematik och läsning och sånt så säger de ja. Och de säger ja med större och större emfas för varje undersökning som går. De ökar graden av positivitet och det här är ju ett intressant fenomen. Alltså det, och då frågar man sig vad har vi nu för förklaringar till den här utvecklingen. Har ni läst Dagens Metro? Nej, där står det vad det beror på. Ja, ni skrattar. Det finns många idéer om detta och en sak som alltid kommer upp i de här sammanhangen det är ju frågan om resurser, klassstorleken. Och inte minst politiker älskar ju att göra kraftfulla utspel när det gäller detta med lärartäthet och klassstorlek. Och vi vet att lärartätheten har viss betydelse för elevernas resultat. Mindre klasser tenderar att ge bättre resultat, särskilt för yngre barn, särskilt för barn som har mindre stöd hemifrån, som behöver mer stöd i skolan av olika skäl. Så visst så skulle det här med lärartätheten kunna vara en förklaring i princip. Nu är det dock så att lärartätheten har inte minskat i Sverige utan den har ökat sedan 1997 kraftigt. Så detta är som jag ska säga, enskild förklaring inte särskilt kraftfullt. Nu ska det dock pekas på att det finns en del andra förändringar som kan vara betydelsefulla i det här sammanhanget. Och det är hur man fördelar resurserna, framförallt. Vi vet ju då att effekten är större för de barn som behöver mer resurser, om man säger så. Så om man använder sig av kompensatorisk resursallokering så kan det förväntas ge ett bättre totalmedeltalsutfall än om man inte gör det. Och här finns det en del som pekar på att kommunernas fördelningsprinciper tenderar att gå bort från kompensatorisk resursallokering och mer ha lika fördelningsprinciper. Det finns lite olika bilder här dock, men den senaste skolverksrapporten pekar på detta. Så man kan möjligen tänka sig att den här ökade användningen av icke-kompensatoriska resursfördelningsprinciper har en viss förklaringskraft i det här sammanhanget, men jag bedömer detta som en mindre rimlig, mindre sannolik förklaring. Däremot, det som Metro tar upp idag, nämligen lärarkompetensen, är tror jag en mycket, mycket viktigare förklaring. Och det finns en oerhört solid forskningsgrund för påståendet att den enskilt viktigaste resursfaktorn är lärarens kompetens. Sen kan man diskutera hur man ska definiera kompetens. Det finns många olika åsikter kring detta. Men man kan också säga att det man vet är att lärares ämneskunskaper och ämnesdidaktiska kunskaper är betydelsefulla för elevernas resultat. Sen finns det också sånt som är kopplat till läraren som person som är mycket svårfångat i såna här formella utbildningstermer. Men det går inte att komma förbi detta faktum skulle jag vilja säga. Det är också svårt att komma förbi det faktum att vi sedan mitten på 90-talet har en försämring utav lärarkompetensen som grundar sig i flera olika omständigheter. Vi har en försämrad rekrytering till lärarutbildningen från ungefär mitten på 90-talet med ett fallande antal sökande, lägre antagningskrav. Populariteten i utbildning och i yrket har successivt försämrats. Jonas Vlachos, som jag vet varit här tidigare, har gjort mycket intressanta studier av detta. Jag vet inte om man pratade om det när han var här, men vill man läsa om detta så ska man gå till honom.
Man ändrade, som ni vet, behörighetsreglerna för tillsvidareanställning som lärare i samband med införandet av den decentraliserade och avreglerade skolan. Det var en av de avreglerade tingen, nämligen att man fick anställa även sådana lärare som inte var utbildade på högskolenivå som lärare. Och det ser man då i statistiken att vi har en dramatisk minskning. Jag såg i Metro, det är ju min favoritreferens nu för tiden, att man hade 93% behöriga lärare i början på 90-talet. Och sen sjönk det till ungefär 85% i mitten på 90-talet och nu har vi ungefär 70%. Och detta är en stor och betydelsefull förändring. En annan förändring som också är betydelsefull i sammanhanget är att det är färre lärare, en minskad andel, som undervisar i det de är utbildade för. Och detta har delvis att göra med att det är brist på lärare inom vissa ämnen, i synnerhet naturvetenskap och matematik. Men det har också att göra med att vi har det här fenomenet i Sverige att årskullarnas storlek fluktuerar kraftfullt, vilket sätter myror i huvudet på rektorer och andra som tjänsteplanerar. Det är en ytterligare delförklaring. Man kan också konstatera att det finns vissa tecken på att vi har mer utav icke-kompensatorisk eller snarare antikompensatorisk resursallokering. I PISA-undersökningen senast 2012 så har man tittat på detta och man har sett att andelen lärare som har universitetsexamen, alltså inte pedagogisk högskoleutbildning utan universitetsexamen, den är i Sverige lägre i skolor med låg SES i medeltal än i skolor med hög SES. Och här utmärker vi oss i den internationella jämförelsen som ett land som har just det här mönstret där de andra länderna strävar efter det motsatta mönstret. Så det här med lärarnas lägre kompetensnivå generellt är en sak som man måste ta med i bilden. Vi har också förändringar i undervisningsmönstren, sätten att undervisa. Det här uppmärksammades egentligen första gången i den nationella utvärderingen 2003, där man konstaterar lite överraskat och häpet att eleverna sitter och arbetar för sig själva. Man undervisar inte på det sätt som man hade gjort tidigare. Och det här har sedan konstaterats upprepade gånger att det har skett en förändring i riktning mot ett mer starkt fokus på att eleverna arbetar själva med eget individuellt arbete. Det är mindre grupparbete, det är mindre helklassundervisning och det är mer utav den individuella handledningen. Och det här återspeglar sig också i den här PISA 2012-dokumentationen där man har ett index som försöker fånga upp en del av de här sakerna med hur lärare och elever interagerar i klassrummet och där återspeglas detta. Skolinspektionen gjorde för ett antal år sedan en kvalitetsgranskning. Ni vet, den går in och tittar tematiskt på olika aspekter av skolans arbete. Där man hade undervisning i matematik i fokus. Och där man konstaterar att enskilt arbete eller arbete i liten grupp med matematikuppgifter är den vanligaste arbetsformen i det klassrum som observerats 59% av tiden. Och det här vänder man sig emot och man kallar detta trivialiserad individualisering som inte ger eleverna samma förutsättningar för att utveckla sina kompetenser som andra arbetsformer. Och det här kan man som sagt va konstatera. Man kan möjligen också fråga om detta är någonting som kan vara en förklaring till de sjunkande resultaten. Och det finns ett indirekt stöd för en sån tes om man tittar på Norge. Därför att Norge hade en läroplansförändring 1997 som var snarlik, kan man säga, den läroplansförändring som skedde i Sverige med ett väldigt starkt fokus på elevens egna arbete, arbetsplaner som heter på norsk, och där man kan konstatera då att
förändringarna var lika kraftfullt negativa som de svenska mellan 95 och 03. Det kan ju vara andra saker också, men det är svårt att komma på något annat som är gemensamt mellan Norge och Sverige under den här tiden. Det är så många skillnader i Norge, men man hade inte en ekonomisk kris i Norge till exempel. Det fanns sin olja och det var, ja, det är mycket som pekar på att det här kan vara en viktig förklaring. Och man kan då naturligtvis säga att i den mån som läraren inte undervisar utan lämnar över ansvaret för undervisning till eleverna själva, så leder det dels till kvalitetsförluster eftersom lärarkompetensen då inte kommer mer än partiellt till elevernas del, om man säger så. Och det är ju också rimligt att förvänta sig att detta i hög grad drabbar elever utan utbildningsstöd i hemmet. Och att det drabbar den här subgruppen som inte kan ta ansvar, nämligen pojkar. Och detta kan då vara en förklaring till varför vi har en ökande resultatskillnad mellan pojkar och flickor. Ja, så jag vill lägga fram två stycken huvudförklaring eller huvudhypoteser kring resultatutvecklingen. Att vi har en effekt utav de ändrade undervisningsmönstren för att förklara den dramatiska nedgången mellan 95 och 03. Där jag skriver här att det är en effekt av LPO 94. Det är en mycket stark förenkling och förkortning av ett långt resonemang. Det står inte i LPO 94 att man ska ägna sig åt eget arbete. Det står ingenting alls där om hur man ska undervisa. Man ska inte undervisa alls enligt LPO 94. Men det hänger ihop med läroplansförändringar och andra förändringar i skolan. Och det har gått väldigt snabbt. Det har ändrat sig på några få år. Och det är väldigt få förändringar i skolans värld som går så snabbt. Så det måste vara någon form av mekanism som är snabb i sina effekter. Men om man tittar sen på förklaringar till det som har hänt efter 03, så tror jag snarare då att Metro har rätt. Att det här är en konsekvens av den försämrade lärarkompetensen. Och sen kan man diskutera var i den består och var i den beror och när den börjar och så vidare. Det är möjligt att den utgör en del av förändringen mellan 95 och 03. Men min hypotes är som sagt att den glidande nedåtgående kurvan går att hänföra till de olika aspekterna av försämrad lärarkompetens. Nu ska man vara väldigt, väldigt försiktig när man pratar om de här sakerna. De här internationella undersökningarna vidlåds av stora begränsningar. De fokuserar på vissa ämnen, inom dessa ämnen på vissa delar. De som är lättåtkomliga med den här typen av undersökningsmetoder som man har. Papper- och pennauppgifter, och man fångar ju sannoliken inte upp alla utfall. Kreativitet och en hel del av de socioemotionella aspekterna är inte åtkomliga i den här typen av undersökningar. Vi tittar bara på vissa delar av skolsystemet. Huvudfokus ligger på grundskolan. Det finns egentligen bara en enda undersökning som avser gymnasieskolan. Varför tittar vi inte på gymnasieskolan? Ja, det finns inte så många internationella undersökningar där. Men vi borde ju veta hur det går på gymnasiet också. Det som också är ett bekymmer är att läroplanen vi har i Sverige, den matchar ju inte alltid det som vi har i de internationella undersökningarna. TIMSS-undersökningen strävar efter att vara skolorienterad och läroplansfokuserad. Men det är ju en medelläroplan, kan man säga. En största gemensamma nämnare utav innehåll och sånt i TIMSS. Och det här matchar inte fullt ut det svenska systemet. Det som också är ett problem är att det här är urvalsundersökningar. Vilket gör att det finns en variation, en slumpvariation i resultaten. Visserligen ganska liten, men det är lätt att konstatera att några poäng upp och ner ligger så att säga inom felmarginalen. Men när man som journalist skriver om de här resultaten, ja, då är det en mycket
stor risk för att det blir övertolkning av resultaten. Att man fäster för stora avseende vid antingen uppgångar eller nedgångar. Och detta är ett bekymmer, att vi får som en följd av det här en svängning i den utbildningspolitiska diskussionen som inte är motiverad. Så vi har bekymmer med vårt kunnande kring de här trenderna. Och det som man då egentligen tycker jag borde göra, det är att befria sig från beroendet av de internationella undersökningarna. Inte att man skulle avveckla deltagandet, för det tror jag vore synd. Men vi har ju inget annat. Det är ju bara de internationella undersökningarna. Vi har plus i och för sig en del andra undersökningar, men det är de som har genomslag i diskussionen. Och jag menar att detta är en ohållbar situation. Det är självförvållat, men det är ingen tröst att det är på det sättet. Och vi bör, tycker jag, därför se till att skapa ett nationellt kunskapsbedömningssystem som skulle kunna ge en stabilare grund. Och vi har skrivit en liten bok alldeles nyligen, jag och några kollegor, som heter Likvärdig bedömning i och av den svenska skolan. Problem och möjligheter, kom ut på SNS förlag för några veckor sedan, där vi tar upp den här diskussionen och där vi gör lite grova skisser kring hur det här skulle kunna utformas. Jag ska inte gå in på några detaljer, jag ska bara nämna det att det här naturligtvis i väldigt hög grad är inspirerat utav de här specialbyggda internationella undersökningarna som också då finns inom flera olika länder utformade för de specifika intressen som finns i de olika länderna, bygger på att man gör stickprov, relativt stora urval men ändå långt, långt från hela populationen utav elever. Man arbetar med något som kallas matrissampling, man låter olika elever få olika uppgifter. På det sättet kan man täcka av breda kunskapsdomäner och man kan ha mer tidskrävande uppgifter och man kan komma längre. Och man kan använda sig av sån här teknik som gör det möjligt att bygga skalor som är jämförbara över tid. Och detta är ganska välutvecklat. Det är lite mer komplicerat än vanlig provteknik, om man säger så. Men det är inget som är någon rocket science på något sätt. Och sen kan man ju samla in information, vilket man bör göra till från elever, lärare och rektorer. Man skulle också kunna utnyttja eventuellt det nationella provsystem som vi har till att koppla samman med det här nationella kunskapsbedömningssystemet. För de ska ju egentligen fånga upp samma saker. Och man kan använda då, enligt den modell vi har skisserat på, det här nationella systemet som en slags utvecklingsmiljö för att göra nationella prov som man sen kan använda på ett sådant sätt att de ger jämförbara resultat över tid och kanske också men vinner en del andra poänger på det sättet. Jo, PISA-undersökningen är ju gjort så att just med matrissamling och så vidare. Och sen normerar man det till att resultatet varje år ska bli 500. För nej. Alla tillsammans. Nej. Man säger att man gör det, men det gör man inte. Man säger att man gör det, men man gör det inte. Det är enklare så. Enligt Anders Jakobsson så gör man så. Men nej. Jo, det sa han för 14 dagar sedan. Ja, men det var fel då, det är fortfarande fel. Okej. Ja. Man fastlade skalan när man gjorde den första huvuddomänundersökningen inom antingen matematik, naturvetenskap eller läsning, vilket gjordes antingen då 2000, 2003 eller 2006. Sen är det den skalan som gäller. Och det är därifrån det här kommer med 500 som medelvärde och 100 som standardavvikelse. Men om man sen tittar på hur det ser ut så är det inte så. Det är inte 500 längre. Det beror på hur utvecklingen har sett ut. Ja. Jag tänkte fråga, jag är inte pedagog, men jag har jobbat länge i skolans värld med andra frågor.
Jag blev väldigt chockerad över en del resultat i PISA-undersökningen som handlade om hur stor andel av eleverna som angav att de hade kommit för sent eller skolkat de senaste 14 dagarna. Och det tycker jag inte att ha diskuterat. Vi har inte pratat om det internt och väldigt lite i den externa diskussionen. Då tänker jag på det här du säger att eleverna trivs så bra. Och kan man då ha en tanke att man ser skolan mer som en social arena än en arena för kunskapsinhämtning? Jag tänkte, har du lite tankar kring det? Ja, alltså jag tror ju att just det här med arbetsformer, det har väldigt stort genomslag på väldigt många olika sätt. Jag tror till exempel att det påverkar trivsel. Det är mycket trevligare att kunna komma och gå lite som passar det egna schemat, om man säger så, än ett annat schema. Och det återspeglar sig kanske också i statistiken, det här att komma för sent. Men jag tror också det påverkar sådana här saker som hur man bedömer den egna kompetensen. Om man huvudsakligen arbetar för sig själv, så har man ju sig själv som referensgrupp, om man säger så, snarare än klasskamraterna. Och det blir då mycket lättare att komma fram till att man har en positiv bedömning utav den egna kunskapsutvecklingen jämfört med om man har en grupp att jämföra sig med. Och man vet egentligen inte så mycket om hur klasskamraterna tycker och tänker och så, om man inte har dem omkring sig i skolklassen. En lärare som då ska ha en lektion och sen så dräller liksom eleverna in under de första 10 minuterna, så kommer ju aldrig lektionen igång. Mm. Men utifrån det du säger, om det nu är så att eleverna ägnar sig mest åt individuellt arbete, då kanske också elevernas syn på att komma i tid påverkas, eftersom jag ska ju ändå bara sätta mig och jobba i mitt häfte eller vad det är då. Jag missar ingenting om jag kommer för sent. Så att då hänger det ihop. Alltså bara vill jag knyta an till det där då, utifrån en artikel som Lena Andersson skrev i Dagens Nyheter häromdagen. Hennes linje där, det var ju liksom att lika väl som en skidåkare eller en löpare måste träna för att få bra resultat, så måste ju den som ska lära sig något jobba för att få resultat. Alltså hennes tes var där att vi kanske är för orättvisa mot våra lärare. Det kanske är så att vi har fått en ny inställning till det här, att man faktiskt måste anstränga sig för att lära sig något. Finns det någonting i forskningen som liksom ger stöd för ett sådant antagande? Ja, den första delen av resonemanget har ju väldigt, väldigt gott forskningsstöd. Att man måste lägga tid på sitt lärande för att det ska kunna ge resultat. Ska man lära sig att läsa, så ska man läsa. Och man ska läsa mycket. Det är repetition är kunskapens moder. Så är det. Sen är det väl också så att det är förändringar i till exempel den mängd tid som elever lägger ner på läsning. Och om det drivs då utav att man har en massa andra konkurrerande aktiviteter, såsom dataspel och annat som man kanske är oerhört engagerad i och kanske utvecklar väldigt, väldigt mycket kompetenser i. Eller om det beror på att man har en ideologi som säger att vissa saker är inte så viktiga, så då behöver man inte ägna sig åt, som till exempel skolarbete och sånt. Det har jag väldigt svårt att uttala mig om. Men vi har gjort studier som pekar på att det finns en undanträngningseffekt utav datorer för mindre barn. Som deltar i PIRLS-undersökningen är de som vi har undersökt, alltså elever i 10-årsålder ungefär. Och det är väldigt tydligt att man kan se att i Sverige och en del andra länder så har datorverksamhet på fritiden trängt undan läsning. Men det som är intressant är att samma har skett i andra länder också, men där har det inte haft konsekvenser för elevernas resultat. Förmodligen därför att skolan där har upprätthållit ändå läsvanor. Så jag tror att det är en samspelseffekt och att man måste vara, ja, man ska inte skylla på någon, men man ska analysera var i mekanismerna så att säga ligger här. Jo, jag tror att det var i PISA här nu som man också konstaterar att svenska skolor presterar, eller elever i svenska skolor presterar allt mer olika
det har ju varit relativt homogent tidigare. Nu seglar vi ifrån varann. Och jag undrar vad du har för tankar kring det. Ja, alltså det är ju en väldigt, väldigt stark och väldigt tydlig tendens. Jag visar ju mellanskolsvariationen här fram till 07. Men den har fortsatt öka och öka ganska kraftigt därefter. Så det är ju helt riktigt. Och det här drivs av flera olika mekanismer. En viktig sak är ju att vi har sätt att sortera elever över olika skolor. Dels handlar det om boendesegregation, vilket är en ökande tendens i Göteborg, därifrån jag kommer. Och jag tror att samma sak gäller i Stockholmsområdet och Malmö, storstadsfenomen helt enkelt. Vi har nog också en tendens till att vi har en ökad sortering av eleverna över olika skolor. Inte så mycket efter föräldrarnas utbildningsnivå, för där har inte skett stora förändringar. Men däremot kanske utav i vilken utsträckning skolan är orienterad mot kunskaper och färdigheter, eller om den inte är det. Alltså om signalen är den att det här är en skola som handlar om att plugga och att lära sig och så vidare. Och det tenderar att sortera upp eleverna också efter ambition och studieintresse, vilket sen slår igenom då i skolans variation. Sen finns naturligtvis också en effekt utav olika kvalitetsaspekter i undervisningen. Lärarkompetens, vi har en sortering av lärare över olika skolor som drivs utav att lärarna ju också har en marknad som de agerar på. Man har möjlighet att söka sig till andra skolor med bättre arbetsvillkor, bättre lön och så vidare. Och det här tenderar nog också att generera skillnader i kvalitet mellan olika skolor. En siffra i den här senaste PISA-undersökningen 2012 handlade om elevers inställning till skolan. Och det hette då svenska elever. Det var 15% av svenska elever som uppgav att skolan var a waste of time. Mm. Jämfört med 7% 2003. Mm. Är det här också en del av en internationell trend, eller är det specifikt för Sverige? För det är ganska mycket, va? 15%. Ja, Sverige tillhörde de länder som hade den största försämringen i det här hänseendet. Det är slående resultat, och det pekar på en väldigt oroande trend. Därför att det som jag nämnde tidigare här om att de svenska eleverna har ett engagemang i skolan, skolarbetet. Det är ju något annat än de här resultaten. Nu ska man dock möjligen vara lite försiktig återigen med tolkningen av sådana här enskilda resultat. PISA-undersökningen gjordes nu i en ovanligt hektisk period med nationella prov och annat. Och många elever var möjligen i en ganska pressad och frustrerad tillvaro. Vilket möjligen kan påverka detta. Så innan man säger att det här är typiskt, eller ett trendbrott, så skulle jag nog vilja säga att det behövs ytterligare en del resultat som pekar i den där riktningen. Men detta är, tycker jag, egentligen det allra mest oroande. För om vi tappar den positiva hållningen till skolan som ändå har varit så tydlig i många undersökningar tidigare, då är det en enormt stor och allvarlig förlust. Jag har en fråga angående Skolverkets insatser med anledning av lärarskickligheten. Därför att jag har just avslutat en magisteruppsats som handlar om gruppen som pedagogisk redskap. Och det har ju att göra med den ökade individualiseringen av lärarnas arbete. Och att man inte använder gruppen som redskap i så hög utsträckning som man kanske gjorde förut och som man skulle kunna göra. Och när man då arbetar på att öka lärarskickligheten och att stötta lärarna i att ta ledarskapet tydligare, vet du om Skolverket har några tänkta satsningar kring sådana lärarlyft? Därför att det hjälper ju inte om man bara arbetar med matematik eller olika ämnesinriktningar när det handlar om ett större grepp på lärarskickligheten. Lärarskickligheten innehåller mycket, så att säga, men vi använder, det blir ett svepande begrepp när man bara pratar om lärarskicklighet. Det innehåller ju oerhört många olika delar. För att svara kort på din fråga, nej, jag kan inte tillräckligt mycket om vad Skolverket gör.
när det gäller just de här kompetensutvecklingsinsatserna. Men jag tycker man möjligen skulle kunna lyfta frågan ytterligare igen. Vad gör lärarutbildningen? För det här handlar ju inte bara om de lärare som finns ute, utan det är också de som är under utbildning nu. Och jag är ju själv verksam vid en institution som ägnar sig åt lärarutbildning, och där uppfattar jag att man inte sysslar med den typen av frågor, utan att det väldigt mycket är det, vad ska man säga, fokus är på individens egna konstruktion av kunskap. Det är det som är den ideologiska ledstjärnan, om man säger så. Även om det är en alldeles för enkel bild. Men jag är inte medveten om att det inom lärarutbildningen pågår ett utvecklingsarbete som ligger åt det hållet som du pekar på. Och det borde det göra. Ja, det kan jag tycka att det borde göra. Därför att den individualiserade undervisningen är ju... De är ju väldigt många och vi undervisar alltid i grupper. Så att kunde man undervisa i kraft av den grupp de utgör istället för, så att säga, trots att de är så många. Jag har ju upplevt att de lärare som kommer ut blir oerhört stressade över gruppstorlekar. Ja, det är gruppstorlekar som finns liksom i huvudet på både dem och föräldrarna. Ja, och gruppen är ett redskap. Och eleverna är ett redskap för varandra om man kan använda det. Så att det är absolut, det är jätteviktigt vad lärarutbildningen gör, men jag tänker att vi har en stor grupp lärare i våra skolor nu, oh ja, så att vi behöver stötta alla. Både och. Ska vi tacka Jan-Erik där? Avslutningsvis vill jag passa på att puffa lite grann för den här skriften som Jan-Erik nämnde, som han har skrivit ihop med två sina kollegor. Likvärdig kunskapsbedömning i och av den svenska skolan, problem och möjligheter. En delrapport i SNS stora forskningsprojekt kring hur Sverige ska vässas som kunskapsnation. Den här finns i några ex på FoU-enheten och låna på vårt bibliotek, så ni är välkomna. Annars så tycker jag att vi ger en varm hand till Jan-Erik. Tusen tack. Tack ska ni ha.